dra ihop sig, tror jag. Ja. Här kom kometen, va? Vadå? Vilken färg? Den blåa, va? Jaha. Vad snygga de är. Men ska det inte vara någon music till? Det här jag försökte fråga dem, facing what? Ja. Och så facear de fel håll. Nästan går ner. Ja, fan, vad tyst det var.